Välkomna till den nya äktenskapsförberedande kursen här i San Franciscos församling den 28 januari här i Sankt Antonius rummet. Och det blir klockan 11, alltså lördagen den 28 januari. Kursen är tänkt för de som vill gifta sig sommaren 2017 eller i höst. Och det är möjligt för er att komma även om ni gifter er i utlandet. Skulle till exempel en bo i utlandet och inte kunna komma hit så går det ändå bra för den andra att vara här och gå igenom den här kursen. Den är ju tänkt så att den ska vara till hjälp för att förbereda sig inför ett livsavgörande beslut. Och för att kunna fatta ett sådant stort beslut så måste man naturligtvis känna sig själv. För att förstå sitt eget beslut, man måste också känna sig själv som par. För att förstå ett gemensamt beslut som ska gälla hela livet. Och då måste vi ändå alltid lita på Gud. Eftersom kyrkan lär oss att Kristus har upphöjt äktenskapet mellan man och kvinna till ett sakrament, till värdigheten av ett sakrament. Och den här kursen ska hjälpa oss att förstå vad det innebär att leva ett äktenskap som också är ett sakrament. Jag vill också bara tala om att den kurs som vi har avslutat med fem par har varit mycket givande också för mig. Och jag vill bara citera vad en av deltagarna har sagt i en utvärdering om den här kursen som var under hösten och som gällde de som gifter sig nu i vår och i sommar. Den här personen säger så här: det har varit berikande att få samtala med den jag ska gifta mig med om ämnen som annars inte lika lätt blir av att man tar upp. Det har varit lärorikt och värdefullt att höra andra blivande makars funderingar och gett en känsla av att vi alla är en församling och att varje äktenskap är en del av något större som också berör andra. Och det har även varit berikande att de ämnen som tagits upp varit både övergripande och stora, men även högt konkreta och handfasta. Något som jag tycker är viktigt i samtal kring dessa frågor är att det finns ett öppet samtalsklimat där man kan känna en öppenhet inför att lyfta svåra frågor och att man tillsammans får brottas med vissa av dem. Det tycker jag är en mycket bra sammanfattning och en mycket bra inställning till kursen också. Jag vill bara avsluta med några ord från den bok som vi använder som material i den här kursen. Där jag skriver så här att äktenskapet är ett livssakrament och lika rikt som det är krävande. För majoriteten kristna är det en väg till självkännedom och ett självförverkligande genom sin grundläggande osjälviskhet och trohet. Budet för alla kristna är att älska varandra och sina medmänniskor så som Kristus visat i sitt liv och sin undervisning. Men äktenskapet är också vikt åt livet självt, att få vara medskapande med Gud, att få vårda det med kärlek som moder och som fader till barn. Välkomna. Jag ber Gud att välsigna er som kommit så långt på er väg att ni har bestämt er för att gifta er med varandra. Varmt välkomna.